Kalabini Yad. Samuelsson, ja visst. Till Tjernström. Som får ta några långa klivläge för Talibini Yad och Ishizaki. Ishizaki gör 1-0 till AIK. Stefan Ishizaki, 1-0 AIK. Ja, det är välförtjänt tycker jag. AIK har spelat bra de sista minuterna här och framförallt har man kommit fram på sin vänsterkant. Flera fina inspelningar. Mycket bra gjort av Tjernström här som gör en lång löpning och är på, bollen på väg att rinna ut över linjen, men han slänger sig fram och kolla, Ishizaki tar emot den med bröstet, blir lite stressad men går bara fram lite enkelt med ena tån och petar in den i hörnet. Det är snyggt. 1-0 alltså för AIK. Ishizakis första mål i Allsvenskan i år och det är två kritiserade